För snart 2 år sedan berättade vi om en ny satsning på den gamla historiska Romboleden. Vi träffade då dåvarande turistchefen i Köpings kommun, Anneli Hedvall, som berättade vad som var på gång. Inte anade vi då vad som komma skulle. Att en pandemi i det närmaste skulle lamslå vårt samhälle. Men pandemin har ändå fört någonting gott med sig. Att allt fler människor upptäckt friluftslivet. Och i år är det som bekant friluftslivets år, varför det kan vara på sin plats att återigen knyta an till just Romboleden.